Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag öppnar vi en adventskalender som alla har väntat på. Det här är Real Techniques adventskalender. Och om ni var här förra året och om ni inte var det så borde ni absolut inte spela över det här, för det är så roligt. Real Techniques släppte en adventskalender förra året för typ 800-900 kronor. Och det är... alltså den var inte värd 100 kronor. Det var ett sånt skämt. Alltså det är nog första gången jag på riktigt har tappat det i en adventskalender video vid det laget. I år har jag tappat det några gånger. Bubble tea gick sådär. De andra badskumskalendrarna eller badbombskalendrarna gick väl också lite sådär kan jag säga. Men alltså jag tappade det förra året och det var så himla roligt. Så här i efterhand så tänkte jag, ja. Den videon, jag säger inte att det var tack vare mig som Real Techniques drog tillbaka den kalendern, men låt oss säga att kort efter att den adventskalendern videon gick live så drogs den tillbaka, den gick inte att köpa någonstans. Och Lyko i alla fall, och jag vet inte om det var på Lykos, vad ska man säga, råd eller Real Techniques, de liksom gav till och med tillbaka pengarna till folk vet jag. Så låt oss säga det, och i år så har inte jag sett någon Real Techniques kalender förrän nu. Och den här köpte jag på Zalando för 298 kronor kanske, 300 spänn typ. Och det står 12 skincare och makeup accessories. Och jag ser ju till exempel att det är en svamp, jag ser att det är ett svampskal, jag ser att det är små penslar. Med andra ord, det här kommer gå fort. Men jag vill ändå visa den, just för att jag vill påminna er om förra årets katastrof. Och jag förstår inte ens, alltså jag förstår inte ens hur de har gjort det här och varför de har gjort det här i år. Jag kan liksom inte, alltså jag kan inte beskriva, men jag har köpt den här på Zalando. Så du kanske blir jättesugen och tänker, wow, det här är precis vad jag vill lägga mina pengar på. Och då gör du det, boo. Du är, you do you. Låt oss öppna lucka nummer ett. Om ni inte förstod det av att titta så är det bara 12 luckor i alla fall i år. Så det är i alla fall inte 24 luckor av katastrof. Lucka nummer ett. Aj jävlar vad jag högg mig själv i foten. Eller i, åh, nu började jag blöda där. Jag har ju petat sönder mina nagelband. Mm. Helvete vad ont jag gjorde. Det går så jävla bra nu hörni. Välkommen till den här videon. Vad fan är det här för något? Är det så här nipple cover? Mask applicator. Mm. Låt oss fortsätta med lucka nummer två. Och i lucka nummer två så är det en beauty blender. De här är ju så bra. Gud, nu blodar jag. Jag vill inte bloda ner någonting. Det här är Real Techniques Miracle Complexion Sponge. Och de här är jättebra. Jag gillar de här jättemycket. Och kvaliteten är... superbra. Aj, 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 vad ont jag gjorde. Det kanske inte såg ut som att det gjorde så ont, men det gör jätteont. Supertrevliga beauty blenders, jätteglad den här. Det här blir, de kanske kostar 70 kronor styck. Och med den här maskapplikaten kanske också kostar 70 kronor styck. Då är vi nästan i hamn ju. Eller hur? Ja, ah, då går det till. Här har vi en liten pissborste kan jag lova. I lucka nummer tre. Vad ska jag göra med den här? Kan någon beskriva för mig? Vad ska jag göra med den här? Det här är den lille lille. Alltså jag vet inte ens. Med det sagt, det här är precis som de vanliga penslarna, vilka är jättebra. Men alltså, vad ska jag göra av den här? De här ska jag direkt lägga i min systerdotters lilla skål. Fyran är en, det känns som att jag hoppade över något, men här är en pudderborste. En sån här har jag faktiskt i en sån här storlek i min handväska. De här funkar ju faktiskt alldeles utmärkt till att applicera makeup med. Och jag tycker, alltså borstarna från Real Techniques är jättebra. De brukar vara marknadsledande på liksom lättillgängliga bra penslar. För att riktiga borstar fanns typ inte i butik. Alltså det fanns, du vet, inne på Mac och så. Men den flesta vanliga liksom vardagstonåringen vill inte lägga 200 spänn på en ögonpensel. Det vill inte jag heller när jag var 15 eller 20 eller nu heller för den delen egentligen. Och då började Real Techniques sälja typ kit med 5 penslar för typ samma pensel som, eller samma pris som en eller två på ett högre account. Alltså så. Men nu finns det så mycket bra penslar ute. Så att jag tycker inte att Real Techniques är något speciellt längre. Med det sagt så vill jag verkligen säga att jag har inte testat några nya Real Techniques penslar på
2 år kanske. Jag vet att det är ganska mycket av mina sociala mediekompisar som får PR från Real Teknik, så jag får inte det. Jag hade gärna tagit emot det, för att jag tror egentligen att jag tycker om verktygen, men inte de här små givetvis. Men det har liksom inte blivit, så jag har inte testat de senaste, och det är ingenting som jag själv vill lägga mina pengar på, ärligt talat. För att då, jag har penslar, så jag klarar mig. Superbra liten pensel, den kommer min syster också bli jätteglad över. Men vem skulle använda den lille? 5 har vi här nere, och det är en, vad är det här för konstig svamp då? Men gud, vad är det här för konstig svamp? Den har maximum struktur. Miracle Cleansing Sponge. Är den här för hudvård då? Att man blöter den och så skrubbar man huden, eller? Inte testat, bara testat den här originalsvampen. Jag vet inte vad det här är för något. Jag kan inte prata mer. Sen är det ett skal här idag. Och de här är skitbra. De här älskar jag. Kan verkligen rekommendera. Speciellt om man brukar ha med sig en necessär med grejer. Då öppnar man den här. När den är blöt då. Alltså nu är den ju torr, men den får plats blöt här i också. Så kommer den inte att ruttna i din necessär eller så. För att den har lite lufthål i sig. Den är skyddad, den blir inte äcklig. Det här är så bra grej att ta med sig. Älskar. That's really nice. Den kommer man att tycka om. Och det, de finns att köpa separat också. Ja du, lille vän. Vi har fått en provsatchel. Alltså den här kalendern var inte så dyr. Men en provsatchel. 2 stycken i alla fall. Schysst, som för övrigt har spruckit. Oh no. Den här är sönder till och med. 2 på hela mig. Brush cleansing soap för deras borstar i alla fall. För att tvätta borstarna. I don't know. Jag hade min favorit från Makeup Store. Förlåt att den här videon blir negativ, men jag vet inte vad jag ska säga, ärligt talat. 8. Där har vi en liten pensel till. It doesn't go away. Hur ska jag få ut det då? Kom igen. Det här är highlighterpenseln som är en dröm. Eller detaljpenseln. Det här är, jag har till exempel en här. Det är en av 4 Real Techniques penslar som jag älskar och använder varje vecka fortfarande. Den här är immaculate, alltså den är så bra. Är det exakt samma siffra? Nej okej, den här heter bara setting brush. Jo, mini setting brush, ja. Den hade en siffra på den här sidan, 402. Den här är fenomenalt bra. Original. Det är en av mina mest använda penslar någonsin. Den är jättetrevlig. Gud, jag måste använda den mer, jag älskar den. Både för att sätta under ögonen, highlighter, contour, allting. 8. Och så är det 9, det är väl en liten snedskuren då. Nej, det är en liten blad. Nej! Nej. Där. Kom igen, bubbis. Det var inte den fel, det var mitt. En jätteliten, och såna här har jag faktiskt också några kvar i min kollektion. För de här är super nice för att skära ut cut crease. Men inte den här lilla då, det är mini detailer brush. Men den är perfekt för att göra cut crease med. Varför kan de inte göra en större kalender med bara fucking stora penslar? Hade de här varit i den här storleken, då hade det kunnat vara en jävla fenomenal jävla kalender. Jävla vad jag svär, satan. Men jag blir ledsen. Det var 8, har jag redan öppnat? Nej, det var 9, ja. 10. En till pensel, den här gillade jag aldrig, förstod aldrig riktigt. Det här är mini deluxe crease. Hur ska jag kunna blända mitt crease med den här penseln? Den är så hårt packad och så himla tät. Jag har aldrig förstått tanken med det. Så här ser liksom en bra blending brush ut för mig. Den är liksom mycket, mycket mer fluffig. Jag vet inte om ni ser det gör ni kanske inte. Men, min systerdotter kommer bli så lycklig. 11, ja, det är den här stora, det är väl en liten necessär då, lägga skiten i. Ja, ja. Är man... Man vet vad de liksom släpper för något. Den här är ju jättebra att ha i typ handväskan. Det är stor chans att jag faktiskt tar den här och lägger i min handväska faktiskt. För att den har lite små meshhål också så saker inte ruttnar. I love that for us. Och sen är det lucka nummer 12. Vad de lagt i där. Jo, en pincett. För 2 år sedan, om ni tittar på mina kalendervideor, då var det en pincett och en nagelfil i varenda kalender. Jag tror inte jag har öppnat den enda jävla pincett i år. So I'm not angry about it. It's a necessary, eller en pincett. Och det är Real Techniques adventskalender 2021. Vad ska jag säga? Den är inte katastrof, för den kostar bara under 300 spänn. Den finns ju inte på de svenska webbshopparna. Zalando är ju tyskt men har en svensk sida liksom. De finns inte på de svenska webbshopparna av en anledning, och det är för att de fick för bitter smak förra året skulle jag säga. Men jag tycker inte att det här är en dålig kalender. Alltså vill man bara ha någonting mer än beautyblender och den här. Till exempel om man gillar den här, jag vet inte riktigt om jag kommer göra det. Eller typ behöver en pincett, då är det ju hand liksom. Men mycket mer än så är det faktiskt inte. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen ses vi igen i min nästa video, bye.